under sommaren så sålde vi vårt gröna landställe i Sverige. Och genom åren har vi spelat in många videor där. Det har också hänt mycket på det stället. Så idag ska vi reagera på videor som är inspelade på Tynningö, i det huset. Ja. Men den är redan inspelad, den här videon. Eller alltså, den spelades in för några veckor sedan. Ja. Oj, nu sticker hon. Innan vi lämnade huset och Sverige. Så nu hoppar vi tillbaka några veckor. Är ni redo? Ja, ja. Då kör vi! Yes. Nu står vi nere vid vägen, precis där fastigheten börjar. Och det var här den absolut första rutan vårt lilla hus dök upp på YouTube. Ja. Vi gick upp den här gången, men den såg inte likadan ut. Vi går upp igen. Ja. Gud, vi var så långsamma så att du behövde snabbspola. Och den där jordkällan. Harry? Mamma? Här är alltså vårt lilla sommarhus som är under konstruktion, kan man säga. Det är högst ofärdigt. Ska du visa runt? Okej, så den här sidan, långsidan på huset. Huset är 45 kvadratmeter. Gud, vad bra plankor. I direkt norrläge. Ja, jämnt plankor. Och så kommer man in här i hallen. Ja. Här ska det bli en liten smal garderob med skjutdörrar. Här är städskåp och elcentral. Här är barnens sovrum. Och det är väldigt litet. Och här är vårt sovrum som ligger vägg i vägg med barnens. Och det är också väldigt, väldigt litet. Väldigt. Men det går alldeles utmärkt att sova i det. Tanken är att vi ska vara här när det är soligt, och då är vi mest ute på våran enorma veranda. Eller terrass, eller vad man nu vill kalla det. Och här är allrummet. Här i hörnet, in till vårat sovrum, så ska det vara en öppen spis med skorsten. Och här ska det vara en liten soffa. Och i mitten här så kommer det bli någon slags bordslösning med en taklampa. Och här kommer hela långa köket. Och det kommer vara en enda långkökspänk, och sen så kommer det vara disco här. Och spis här emellan fönstren. Fönstren. Ja, och glugga. Just nu så har vi, det enda som påminner om ett kök är ju kylskåpet. Kylskåpet. Så, till sommaren ska det här vara klart. Alltså jag kommer knappt ihåg hur det var. Jo, jag kommer ihåg att mamma lagade mat på golvet. Uh-huh. Eller ni två brukade laga mat på golvet. Jag kommer ihåg att mamma diskade utomhus. Ja, uh-huh. Men vi hade ju en kokplatta på golvet. Ja. Men alltså det här är ju 5 år sedan. Så det är inte så konstigt att ni inte minns. Men också så här, 5 och 3. Vi bara, det kan vara klart i sommaren. Det var det verkligen. Nej. Men jag tyckte ändå att visionen var häftig. För du bara, här ska det vara en bordslösning, här ska vara en soffa. Och det var ju så det blev. Ja, det var exakt så det blev. Ja. Ska vi gå vidare? Ja. Här borta är våran tomt. Alma är nere vid lekstugan. Ah, kul. När vi köpte det här stället så stod det ett hus här ute på tomten. Men det har vi eldat upp. Helt osannolikt. Helt osannolikt. Det var det sjukaste jag sett. Ja. Jag vill också hjälpa till som pinne. Du får hjälpa till. Nu har Harry vaknat. Jag har sovit i 2,5 timmar. Det är jättebra. Harry, kom. Det är för ögonen.
Ja, det gör lite ont i ögonen. Man får hålla sig lite på avstånd. Anledningen till att vi ska elda här då är att det var ju typ en skog här när vi köpte. Ja, det var det. Det var en skog. Och vi har tagit ner extremt mycket träd. Och det här är liksom grenarna som är kvar. För att stammarna har ett skogsbolag hämtat. Det var nästan exakt här vi stod. Ja, det var det. Och kolla hur det blev. Ganska bra ändå tycker jag. Ja, och bra som blev en bil. Ja, bra som blev en bil. Alltså hela den här slänten var ju helt full. Det var ju typ en meter tjock. Nej, men de såg ju det. Det var ju förskräckligt. Ja. Och trappan fanns inte. Nej. Är ni redo för nästa video? Ja. Här ser vi våran blivande gräsmatta. Vi har lagt ut 140 ton fyllnadsmassor. Och vad är då fyllnadsmassor? Ja, jag vet inte. Det är väl kanske... Ja, men det är alltså jord. Jord och sten. Småsten. Och sen har vi satt massa gräs och hoppas på att det ska komma upp. Det, ja, börjar. Det börjar komma upp lite här, ska vi säga. Så här ser det alltså ut. Och vad är det där, Axel, som du håller på med? Det är våran gästbod slash verktygsbod. Så att här kommer då gästerna sova i dubbeldörren. Och sen så kommer det vara ungefär en tredjedel som är verktygsbod. Och sen så runt hörnet, det bortre hörnet där, så kommer det vara en utedusch. Och så kommer det bli en fin veranda. Det är ju så på landet att man har utegrejer. Vi har ju även en utomhustoalett. Do you want to show us? Som du har byggt. Aha, ja. Absolut. Haka på. Så den är ganska primitiv, men den fungerar. Om man inte har något avlopp så är det utedass som gäller. Så då har man sitt lilla rum här. Och sen så har man sin lilla toalett som separerar... Vi behöver inte gå in på detaljer. Sen händer grejer. Sen så... Det är väldigt, väldigt simpel, men okej, lösning. Det löser problemet. Det löser problemet. Men alltså, kan man tro att det är samma tomt? Nej. Kan man det? Nej. Alltså, jag bara, det börjar komma lite gräs. Ja, det är så förskräckligt. Och det blev verandan, det blev uteduschen. Oj, vad ljus det blev. Ja. Nu står det lite grejer där, packade till flytten. Men sen är det ju några grejer till som har ändrats. Det stod ett träd här, ja, som inte står längre. Och dasset stod ju här. Ja, det flyttade sen ner i liksom buskarna. Ja, det var alldeles för högt. När det stod här så började vi kalla det för kyrkan. Ja. För att det var så himla högt. Så då flyttade vi ner det i buskaget. Ja. Nu hoppar vi på nästa gulliga middagsscen. Vad är det bästa med att vara på landet? Bra att ha sommarlov. Och man kan kissa på dasset. Och man kan lägga med Una, bada. Och roliga saker med andra kompisar. Varför tittar du på mig? Jag frågade dig. Jag tyckte det var ett bra svar. Och så är det dåligaste att vara ute på landet. Att ha parasollet. Du gillar inte parasollet? Jag hatar parasollet. Varför? För att tänk om det rasar på någon. Vad händer? Jag kan kräkas. Nej, varför det? För att jag har ätit så mycket. Oj, då vill du lägga dig på soffan och vila? Mm. Okej. Okay. Så söta. Jag bara,
hatar parasollen. Men alltså, du var rädd för parasollen i flera år. Och Harry då, hur snabb med nappen? Var trollade du fram den? Jag bara Ja, men ni var alltid så där gulliga. Ja, han, alltså Harry älskade ju att pilla i håret. Ja, de pilla sig själv i håret. Nu går vi fram till utbyggnaden på huset. Just det. Och då ska vi hoppa till en video när den inte fanns. Ja. Är våran utediskbänk. Det är här vi tvättar våra händer och borstar våra tänder och gör vår disk. Och den ska bort. Det är ganska mycket disk här. Ja, just nu är det väldigt mycket disk. Och det som kommer hända här nu då. Barn, nu behöver jag er hjälp. Harry, du får stå här. Nu ska vi se. Hoppa ner. Här ska du stå. Där. Stå still där. Och Alma, du får komma med mig. Oj, nu kommer du hamna nere i buskarna här. Ni är hörnen på den nya tillbyggnaden. Vi är hörnen. Oj, oj. Ja. Kommer flyttas hit. Den kommer sitta här. Så kommer man öppna den så här och så kommer man komma in i hallen. Och sen så kommer det vara liksom hall här och sen så kommer det vara en till dörr. Och här kommer man in i nytt sovrum. Och så blev det. Och Johannes. Och sen så kommer vi ha lite veranda runt. Och sen så kommer vårat gamla sovrum bli barnens sovrum. Och deras gamla sovrum kommer bli badrummet. Ja, det var precis så det blev. Ja. Vad är din största dröm? Att plugga. Harry. Jag drömde att jag fick Skylands-gubbarna. Vad är det för något? Det är gubbar som man kan leka med. Min dröm är att få Skylands-gubbar. Tada! Här är bordet. Snyggt! Pappa, jag kan dra upp. Oh yeah. Dra isen här. Du. Stäng av. Jag bara du. Stäng av. Och där var bygget redan igång. Ja. Ja. Så häftigt att se. Och Harry önskade sig att prutta. Skylanders gubbar, fick du det någonsin? Jag fick två. Ja, det fick du. Och du är fortfarande lika kär i dina gubbar. Ja, fast idag är det andra typer av gubbar. Ja, Transformans. Mm. Oj, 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 här är verkligen arbetsplats. Byggarbetsplats. Hej, hej! Hej! Wow! Hej! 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 Kan du förstå att det här var ditt sovrum? Kan du förstå det? Det kan knappt jag! Nej, inte jag heller. Det är jättefint! Stora bilder! Kolla där! Ja. Solen i en minut. Halleluja. Det är faktiskt halleluja. Ja. Harry, man är inte bortskämd med sol i december. Nej, verkligen inte. Ska vi ta en liten tur, en liten truddelutt, hör jag på. Vi tar en liten truddelutt. Vi tar en liten tur bland jordhögarna. Just det. Och jordhögarna. Jordhögar. Här har vi fyllt på med material och planterat en hel del. Det kommer bli jättefint i vår. Kom jag på med mig. På, kan vi inte gå? Jag stod i en myrstack. Det tänker jag på. När gjorde du det? På farmorslands ställe. Det var jätteläskigt. Det var en stor stubbe som du klättrade upp på för att ropa till mig. Och det, hela den stubben var en myrstack med kissmyror, eller rödmyror.
som började bita på Harry. Och han fick panik. Jag bara skrek. Du bara skrek. Och jag kom springandes. Varför tänker du på det nu, vännen? Det har jag tänkt på hela tiden. Harry. Nämen. Fint. Efter det där åkte vi ut och reste i 4 månader. Och nu ska vi se hur huset såg ut när vi kom hem. Vad gör han där bakom? Jag vet inte. Och pappa gick in på toaletten och bytte på Laura. Som vanligt. Men alltså vad skönt att vi inte har behövt byta blöja på ett dass. Väldigt skönt. Det är broccolisoppa. Vem var det som ville ha det till middag? Ja. Det ska bli broccolisoppa. Det är inte riktigt färdigt än. Alma, ska du visa huset då? Snart. De har redan sett huset. Ja, det är sant. Ni har redan sett huset. Men jag kan visa. Här är våran eländiga hörna som är bara eländig just nu. Och den kommer vara mindre eländig nästa gång vi ses. Här inne i barnens rum, som vanligt. Det har inte ändrats någonting sen förra sommaren. Ta-da! Äntligen! Äntligen. Det enda som saknas är en tvättmaskin. Och sen här inne då, mitt och Jonas nya sovrum. Med en liten arbetshörna och lite förvaring och ja. De senaste dagarna så har jag hållit på att försöka skruva ihop en IKEA-garderob. Och det har ju gått så där. Huset är sig rätt likt idag. Då var det stök och bök för att det var nybyggt. Och nu är det stök och bök för att vi ska flytta ut. Och vi har packat ner grejer. Men rummen är de samma. Ja. Vi har lyckats måla den där. Eller vi lyckades. Just det. Ja. Det där hemmabyggda skyddet. Ja. Mm. Ja. Och det kom en tvättmaskin till tvättstugan. Nej, till badrummet. Just. Någon tvättstuga har vi aldrig haft i det här lilla huset. Men ja. Det blev som det blev liksom. Vi har uppdaterat sängen och ja. Lite hyllor och lite andra möbler. Men nästa grej som kom på plats. Det är ju. Kolla på den bara hennes hund. Det är ju poolen. Just det. Ska vi kolla på det? Ja. Då hade vi inte cykelpoolen. Nej. Just det. Cool. Oh my god. Alltså lägga badet ner. Sen ska vi byta till de orangea stropparna som kommer få vara kvar. För att om det blir något fel på badet så måste man kunna lyfta det igen. Och då är det ganska skönt att ha stroppar som ligger ihoprullade under, som ligger på plats. Så nu lyfter vi ner det. Och sen så tar grannen ett omtag med traktorn. Och då tar vi de orangea stropparna och sen så lyfter vi det på plats. Vad coolt. Pappa och Jane, kan inte ni dra vatten till studsmattan? Vilken bra idé. Vad är det ni gör nu? Nu håller vi på att bygga lite på verandan. Den är inte färdig. Här ska det bli ett litet
verandadäck. Yeah. Så vi antingen kommer ha en utedusch eller en stor blomma. Vad kort hår han hade. Det här är alltså nyheter för mig. Jag visste inte att du planerade en utedusch. Ja, men man måste ju kunna duscha av sig kloret när man har badat på badtunnan. Det kommer bli jättefint. Och det blev till slut en blomma som fick stå där, där jag hade tänkt att göra en utedusch. Och däcket blev lite större. Och här borta så blev det en till trappa. Och sen så blev uteduschen där uppe. Men den blev aldrig riktigt klar. Så den får den nya ägaren fixa. Och nu har jag tänkt att vi ska titta på något jättegossigt. Alltså när Laura var nyfödd, då tog ju vi ledigt från YouTube. Och vår första vlogg när vi var tillbaka filmade vi här. Så det här är tittarnas första möte med Laura. Är du vaken va? Jag är inte vaken. Fick du inte sova? Alltså hon är ju världens snällaste. Hon ligger alltså vaken här. Hon har inte ropat på oss. Hej. I kör. Båda två bara. Vi är så kära i våran bebis. Laura är nu, är hon 6 eller 7 veckor? Är du Laura? Jag vet inte. Hon har bajsat. Har hon? Jag känner här hon har bajsat. Vad får vi känna? Nej, blöjan är bara full med kiss. Men ska vi klä på henne så hon får se lite anständig ut när vi ska filma henne? Ja! Alltså det har gått så fort. Laura, ska vi se? Hej Laura, här får du dina byxor. Åh gud, så gulligt. Hon tittar verkligen på kameran. Hon undrar vad det där är för något. Vad är det för något? Nej, nej, titta inte på mig. Jag borde titta på dem. Gullighet! Alltså, värsta lilla korven. Gud. Så bortskämd. Pusen. Ja, våran lilla bebis. Men det är fortfarande vår lilla bebis. Ja. Fast hon är snart i 1,5. Du är bäst! Ni är med! Ni är fantastiska! Tack för att ni gjort så himla många fina videor! Och ni är fantastiska! Ja! Ska vi bara lägga oss här eller? Ja! Så, ska vi lägga oss? Som ett hejdå! Vänta, jag ska se här. Så där. Som ett hejdå till våran gröna lilla stuga. Ja. Vi har haft så mycket kul med dig. Det har varit fantastiskt här. Tack för att du har tittat på den här videon. Lämna gärna en tumme upp eller ner. Mest tummar upp. Kommentera, ställ frågor. Ha det jättebra tills vi ses nästa gång. Hej då! Någon annanstans ses vi. Ja.